utmaning utav life science och alla behov som finns, men också alla framsteg som görs. Det är otroligt inspirerande i alla fall att få lyssna och ta del av detta. Jag tror att Margareta är väldigt på i frågorna här om att vi faktiskt måste nyttja patienternas engagemang i högre utsträckning än vad vi gör idag. Att vi faktiskt lyfter det, och vi vet också att patienterna vill dela hälsodata. Sen kan inte jag sitta här och recensera mina kollegor, men jag ser ju också hur överens vi är i frågor. Och liksom där kan ju inte någon säga emot att vetenskapliga landvinningar som vi gör, det måste komma patienterna till del. För där kan jag ibland känna en oro, så mycket jag än älskar forskning och innovation, med att vi är jäkligt duktiga på att forska, ta fram olika vetenskapliga landvinningar, men implementeringen sen, där kommer vi inte hela vägen fram. Och det är liksom en brygga som vi måste bygga så att vi faktiskt får ut det som vi behöver till patienterna. Och sen tycker jag det är jättespännande nu då, med precisionshälsa. Och just eftersom det är en mer tvärvetenskaplig struktur som vi då också måste bygga. Kanske är det det som gör att vi kan bygga upp någonting nytt inför framtiden och lära oss andra sätt och metoder också att jobba. Där vi verkligen måste också brygga över olika kompetenser. Ja, det hade varit spännande att vara med några år till, hörrni, och få se vart det här har tagit vägen om 5 år. Jag nämnde tidigare han Göran Cederström där i Linköping där det för 20 år sedan benämndes som kaosteori. Jag tror att vi kommer komma ganska snabbt framåt nu när vi ser hur vi också faktiskt kan ta nytta av all data som florerar. Och det måste vara en primär fråga för politiken att lösa här nu.